kungen också till och med. En av favoritartister? Ja, min favoritartist heter, vad heter Magnus Carlsson. Ja. Han är bra. Du, vad tycker du om annars att göra när du inte är med här i Världsmelodifestivalen? Dansa, faktiskt. Jag kan breakdance. Ja, det är det. Som alla som vet, hon dansar efter mor. Som gillar andra mest. Hur är det att ha med en ny programledare? Är de mina favoriter? Så säger du bara för att jag är här. Nej, det gör jag inte. Att kombinera musik och glädje och så lite tävling, det är ju det bästa som finns. Och sen att göra det på min gamla hemmaarena, det är lite roligt. Jag har ju faktiskt bott i Upplandet. Så det ska bli lite kul. Och hur var och så har jag med mig det här Stjärnaproffset, det är ju det bästa. Var det proffs du skulle stå på din tröja? Ja. Hur ska det bli att stå på scen nu då med en massa människor som tittar? Jag är lite nervös bara. Ska det bli lite spännande? Ja.